Idag dricker vi i genomsnitt 3 koppar kaffe per dag i Sverige. Näst efter Finland så är vi det som dricker mest kaffe i hela världen. Men frågan är, hur stor roll spelar egentligen kaffet för oss kaffedrickare? Min första kaffeupplevelse, det var nog när jag var hemma och hälsade på hos min farfar. När jag var liten, ungefär 6 år gammal, så var det farfar som satt och drack kaffe på fat. Och med en sockerbit i munnen så drack man från fat. Jag tyckte det var så mysigt varje gång när jag kom hem till farfar. Så jag var där ganska ofta. Så jag har nog druckit kaffe från 6-7 års ålder. När jag jobbar så dricker jag mycket mer än när jag är ledig. Men jag skulle kunna tänka mig att när jag jobbar så dricker jag nog mellan 12-16 koppar om dagen. Gör jag nog. Lite situationsbundet, om jag har jättemycket att göra så dricker jag nog lite mer kaffe om jag har det lite lugnare på jobbet. Det godaste kaffet är en kaffesort som är Zoega Skånerost. Men då måste man använda vatten som är från Småland och neråt, annars smakar det inte så gott. Här uppe när jag är hemma vid så är det Löfbergs Lila som jag dricker. Det ska vara riktigt varmt och riktigt starkt ska det vara. Och jag vill varken ha socker eller mjölk i, för det tycker jag förstör bara. Då försvinner den goda kaffesmaken när jag gör det. Så att rykande hett ska det vara så att det nästan bränns i munnen. Då är det som godast. Berätta om hur du känner om du inte har fått kaffe på länge. Ja, det känns väl lite som jag saknar en väldigt bra kompis. Men som sagt, som jag sa tidigare, så är det är ju väldigt situationsbundet. Har jag mycket att göra och är lite stressad så är det troligare att jag har en kaffekopp i handen än om jag har det lugnt och skönt hemma. Men jag känner mig nog lite naken utan kaffe. Jag började dricka kaffe när jag var, jag skulle tro att jag var 7 år. Och då drack jag mycket kaffe med socker. Jag hade många bitar, jag tror jag hade 4 bitar i en kaffekopp. Jag dricker rätt så många koppar kaffe om dagen. Jag skulle tippa på att jag dricker nog 8-9 koppar kaffe om dagen. Jag tycker mycket om Zoega, kör jag med mycket nu. Det är ett gott kaffe. Det är lite dyrt, men det är värt. Om man tycker om kaffe så är det bra. Jag vill ha svart kaffe och jag tycker det är godast. Om jag inte får kaffe på länge så då brukar jag få ont i huvudet och jag brukar få bli lite otrevlig. Jag brukar bli lite argsint utav mig. Jag mår inte bra helt enkelt. Ont i huvudet brukar jag få. Jag började dricka kaffe när jag började på gymnasiet, för det krävde mycket av min tid då jag hade skolarbete. Jag började någonting som höll mig uppe och gjorde mig pigg när jag arbetade, för det var så många gånger långt in på nätter med arbete. Så. Men det fortsatte ju efter det, vidare till jobb och så vidare med kaffe, det höll sig kvar egentligen. Ja, det blev så här, man säger, dålig vana. Jag tyckte inte om kaffe från början, men det behövdes faktiskt. Det är ju så här att det blev även en social grej i mångt och mycket, för jag har ju arbetskollegor, föräldrar, min lillebror, så alla dricker ju kaffe, så när man sitter med dem så brukar man sitta och prata, så det håller sig med en hel del där med kaffet.
på vardagarna då jag arbetar så 5-6 koppar blir det. Oftast 2 på morgonen. Dels för att jag ska komma igång och dels lite socialt där med föräldrarna. Ja. Men även det här i jobbet faktiskt. Också, det här jobbet det kräver ju mycket av mig så jag måste hålla mig vaken. Så. Ja, det är en sån där så jag sa, socialt helt enkelt. Lite svårt att säga vilka kaffe jag gillar bäst, men det är oftast olika blandningar av kaffe kan man säga. Och det är vissa gånger som min bror har köpt vissa hallar, då har de blandat ihop olika sorter. Det har varit arabiskt, ibland brasilianskt och till och med italiensk kaffe vissa gånger. Så. Ja, det är lite till och från, beror på helt enkelt. För oftast blir det så här hos andra så här symptom på huvudvärk och trötthet, men inte på mig. Det beror nog på att jag rör på mig så mycket så jag förbrukar antagligen mycket av det koffeinet som så jag får in i mig. Så egentligen blir det inte någon större påverkan överhuvudtaget. Så du känner dig inte beroende av kaffe? Nej, gud nej. Jag kan klara mig lika bra som utan.